Huvudsponsor för Fotbollsmagasinet, Degerfors kommun. Fotbollsmagasinet presenteras av SQS Värmland, Bröderna Axelssons plåtslageri, Statoil, Avis Degerfors och Möller Bil. Jag träffade Leif Olsson här igår, han sa dagen efter matchen här mot Assyriska var det som typ en fritidsgård nere på kontoret. Ja, det var nog mer Samuelsson som höll igång den fritidsgården. Jag brukar ha samma oavsett vinst eller förlust. Men Samuelsson var lite extra glad så det var lite fart nere på kontoret. Men du kom ovanligt tidigt till kontoret, sa Leffe. Ja, skolan har ju börjat igen nu så jag var tvungen att skjutsa Filippa till skolan så då blev jag automatiskt att jag är där. Någon minut efter åtta, annars brukar jag komma kanske kvart över åtta. Så det var väl någon minut tidigare. Ja, och vinsten här mot Assyriska kändes ju fantastiskt viktig. Ja, det är det ju. Det är ju otroligt viktiga poäng. Och framförallt när man möter lag som ligger under sig själv, om man säger så. Så det var ju en konstig match. Vi gör väl kanske inte någon speciellt bra match över 90 minuter. Så, men vi lyckas vinna och det var ju det absolut viktigaste. Det är bättre att spela sämre och vinna än tvärtom. Vi har haft lite motstuds i några matcher före så vi fick väl igen lite tur nu tycker jag. Men egentligen så fanns det inte så mycket att analysera för de yttre omständigheterna var ju inte ultimata här på Stora Valla. Nej, det gick ju att spela ungefär 60-65 kan man säga. Då. Det var väldigt mycket regn i andra halvlek och det var blött redan före. Men innan det var det ju helt okej att spela så det var väl en ganska jämn match tycker jag fram till ja, hela matchen egentligen. Så mest rättvis hade väl varit 2-2. Sista 25-30 är svåra analyserade. Det var ju väldigt, väldigt blött. Så det var ju bara att sparka bollen så långt som möjligt ungefär och försöka skapa någonting. Men jag tycker att Assyriska gör det bättre på det underlaget än vad vi gör. Så vi har lite tur tycker jag som överhuvudtaget vinner. Vi har ingenting, inga målchanser alls för det när det står 2-1 först. Sen kvitterar de ju till 2-2. Sen tycker jag väl att de är närmare även om inte de skapar speciellt mycket. Det är väldigt, väldigt svårt att skapa målchanser när det är så blött. Men vi får en, vad ska jag säga, en rensning från dem som Järnberg drar in i straffområdet. Och den studsar i blötan och Samuelsson är där och petar in den. Så ja, en riktig turseger tycker jag att det är, även om vi inte är sämre på något sätt. Men oavgjort hade nog varit rättvist. Ni har skapat lite utrymme neråt. Hur känns det i dagsläget? Nej, men det känns okej. Vi har ju fått sota för en dålig inledning. Så är det ju. Det är inte bara att ta sig ifrån där. Utan det krävs ju ett hårt jobb och bra spel och segrar om man säger. Så nu har vi hämtat oss i alla fall skapligt. Men det är ju långt kvar. Det är ju en tredjedel kvar nu. Så det handlar om att plocka så mycket poäng som möjligt. Så snabbt som möjligt så kommer man ju därifrån. Men nu ligger vi ju relativt bra till. Men en förlust och andra lag vinner bakom oss så är man ju där igen. Men det ser bättre ut nu än för någon månad sedan i alla fall. Men vi jobbar hårt för att komma därifrån. Och närmast väntar Svenska Cupen. Ja. Hur hårt satsar ni på den? Så hårt vi kan tänkte jag säga. Men vi vill ju vinna naturligtvis. Men samtidigt så vill vi inte offra några som känner sig lite slitna. Så det kommer att bli några justeringar i startalva. Några som har lite känningar som vi kommer att ändra på gentemot sist. Så nu är det en match på måndag här också mot Landskrona. Så det är tätt mellan matcherna. Men vi kommer ställa upp med så bra lag vi kan. Och hoppas att vi ska kunna slå dem. Det är ju... Ja, det är väl den svåraste lottning man kan få när man får ett lag som leder division 1 under. Så det är en tuff sportslig lottning men jag tror och hoppas att vi ska kunna ta oss vidare i alla fall. Ja, och sen som sagt, som du nämnde så väntar Landskrona borta också. Det är en väldigt viktig match ur tabellsynpunkt. Absolut, nu är det ett lag också som ligger bakom oss som det var Assyriska här. Så det blir ju, det slår ju dubbelt om man förlorar om man säger så. Vi siktar på att vinna den matchen också, då får vi än mer mark till dem i alla fall och så får vi se ytterligare resultat. Men det är ju så här, vinner man så ser det bra ut och förlorar man så blir det tufft till plötsligt. Men vi har ju tätt matchande nu med lag som ligger i närheten av oss och det är viktiga veckor som kommer. Statstruppen? Antonen kommer ju inte spela cupmatchen. Samuelsson är lite känner i sina hälsenor och haft en tid så han kommer inte heller spela. Solberg kommer också stå över. Men de kommer vara högst aktuella mot Landskrona. Ja, Peter och Solberg kommer att definitivt vara med och Antonen vet vi ju inte. Han var ju med sist och fick känningar och klev av men han drog ju inte upp någonting så det ska förhoppningsvis inte vara jätteallvarligt med honom. Sen är ju Nutt borta. August har börjat träna igen men inte riktigt redo för match så det ser helt okej ut tycker jag. Men Samuelsson har ju gått ut och sagt det nu att han kommer lösa det här.
Ja, det blir ju ofta så när han gör lite mål, då är det guld och gröna skogar. Så går det någon match han inte gör mål, då är det tvärtom. Så just nu är det uppåt, men jag hoppas att han kan fortsätta göra det. Står här med en färsk tvåmålsskytt och din kollega Leif Olsson sa att det var bokstavligt taget ett jävla liv dagen efter nere på kontoret. Ja, det får jag väl säga. Det var glatt humör och det är alltid skönt att komma av till jobbet över två mål och vinna matchen. Så det var en lätt vecka än så länge. Vad finns det att säga om målen? Ja, två enkla mål. Mackan gör ett jättefint inlägg i första och andra är väl ett bra inlägg igen, men det är väl lite turligt att bollen går fram då. Han stannar på mållinjen eller något där, så dyka dit och slå in den, så det var skönt. Känns det som det har lossnat nu? Ja, det tycker jag. Jag har känt mig jättepigg på hösten här. Jag har gjort 4 mål på 5 matcher, så det känns bra. Våren var lite trög tycker jag, för min egen del och för lagets del. Men laget tycker jag presterar bättre och för min egen del har gått väldigt bra. Jag pratade precis med Werner och han tror att du vinner skytteligan. Ja, det var inte vad jag hörde i morse. Då sa han att jag inte skulle göra det, men nej, han vet inte riktigt vad han säger. Men det är klart att nu är jag där uppe och för att laget ska kunna klättra så måste jag kunna göra mer mål. Och det vore jävligt roligt att ligga där uppe i toppen igen. Är det du som ska göra skillnad? Jag hoppas jag ska vara en del av det i alla fall. Sen hoppas jag att få igång målskyttet på Färat igen och även att Macka sätter dit några påsar år igen. Och du har redan börjat planera julspecial? Japp, det blir julspecial. Jag vet inte om det blir julspecial eller om det blir Lucia i år. Jag är inte riktigt bestämt. Får se vilka år Bertilsson ställer upp på. Mikael Nilsson också är väldigt sugen och kanske vara med på ett julspecial. Så blir det 4 musketörer i år. Det kan bli ett riktigt bra Lucia-tåg om det blir det. Oj, oj, oj. Titta vad som händer i tipsligan. Med en tredjedel kvar av serien så är det hela 7 lag på samma poäng. Så det här kan bli dramatiskt ända in på målsnöret.